Papier foi a 6, Sara driver ett jordbruk där hon har får och getter som är antingen svarta eller vita. Hur många procent av djuren är svarta? Ska titta på A. Svarta. Har vi svarta där? Där har vi 24, där har vi 36, där har vi 60 stycken. Så andelen svarta, ska vi ha delen som är 60, dividerat med hur många djur finns det? Så har vi 60, adderat med de vita, 84. Så har vi 60, dividerat med 144. Sju kan vi använda miniräknare anledning. Det är bara 1 till 6 som vi behöver, inte miniräknare. Så 60, dividerat med 144. Så får vi 0,407 eller 41,7%. Eller 42 som er en bok säger. B. Får, så har vi andelen får. Hur många får blir det? Det är 24. Adderat med 64 dividerat med fortfarande 144. Så har vi 88 dividerat med 144. 88 dividerat med 144 så får vi 0,61. 1 också. Så kan vi skriva 0,60. Nej, inte 0, 61,1% eller bara 61%.